Jag har sagt en gång i tiden att det som får Detrimentosumus att skratta mest, det är när han ser 37. stridsflygsdivisionen flyga Viggen. Eller vilket annat plan som helst för den delen. Men då tänker jag, det finns ju så många vapengrenar som man skulle kunna täva på. Så den här videon är specifikt dedikeras till den flottilj som kommer att titta på den och sen säga helvete, vi ska aldrig släppa den här jäveln nära oss. Det vill säga helikopterflottiljen. Så, vi tillhör då arméflyget, helikopter 3. Lite av en relik i båda delarna, men vi ska börja med att ta oss upp ifrån marken. Vi ska göra det väldigt försiktigt eftersom vi ska till den gröna sektorn där borta. Och väl där så är tanken på att vi ska sätta ner helikoptern igen och vi ska lasta trupper. Jag misstänker mycket starkt att det inte finns några trupper här som vill åka med oss. Men jag tror att trupperna kommer helt enkelt bara titta på en inflygning här och tänka nej. Det är i alla fall min spekulation för dagen. Jag har redan bett om ursäkt till den andra helikopterchauffören för vad han kommer få se här. Men vi är snart inom räckvidd för kapseln. Vi befinner oss heller inte speciellt högt, så förhoppningsvis så kommer en landning inte, och jag säger inte, att bara har sönder helikoptern. Så Collective är på, då tar vi over, troop transport, load standard group. Bra, då har vi laddat trupper och vår kollega där har också laddat trupper. Jag ser helt enkelt till att följa honom. Vi leker följa John. Jag menar, helikoptrar bör uppträda tillsammans, så jag väntar på att han har laddat trupper. Och han får helt enkelt flyga först, och där har vi vårt luftunderstöd, en F-18 på väg upp. Jag har glömt att stänga av mina dots. Jag brukar köra med specialgjorda dots som egentligen inte visar IFF. Men i det här fallet så har jag glömt att stänga av dem. Och det är därför att det här är en av de få servrar som tillåter labels. Men de tillåter inte specialgjorda labels. Vi får helt enkelt hålla det. Men som sagt, vi väntar på att Max ska sticka iväg, då vi kan flyga efter honom. Av någon anledning så verkar inte någon av oss finnas på SLS. SLS är ett tredjepartsprogram som simulerar radiopolitik. Men jag har sagt till honom att jag helt enkelt bara följer efter honom. Det får bli på det viset. Han har dock minikanoner. Jag har M60. Så vi öppnar dörrarna och låter våra M60-skjutar ha fri tillgång till allt som behövs. Lampan. Max startar. Vi startar om 5, 4, 3, 2, 1. Då flyger vi efter honom. Därför vi kan. Oh wait. hovering above M1A1A evil springs. Jag hade inte tänkt att få upp den sen bara, men håller startbanan, båda hållen, vi kan passera. Vi för spaken framåt, vilket nästan verkar vara en sak. Max har redan kommit väldigt långt fram där. Han flyger också mycket lägre än vad vi gör, så vi ska nog av lite på flotten. Armerar raketer och ställer in på en raket sådär. Nu tappade jag visuellt på helikopter 1 där liksom. Så om allting fungerar nu så har vi slagit på raketerna så att vi har undgått beväpningsalternativ för det. Och andra piloten kommer hantera vapen. Eller så kan man hantera minikanonerna. De minikanonerna vi har monterade här. Skyttarna kommer hantera sina kulskytor. Och jag kommer då hantera raketerna. Vi har all anledning att misstänka att vi kommer in i en fredszon. Och att det kommer finnas över som kommer på oss. Jag litar därför på att redan först, vilket är därför vi håller avståndet. Jag hoppas för sig inte att de skjuter ner honom, utan att you guys flying to Huey. Ja, alltså jag kan inte riktigt släppa spaken och skriva men. Vi får se vad det kan vara, så att vi får understöd här, att det är något som är att så jag svarade han, det var en person i chatten som sa att han inte hade prövat Huey på grund av att han inte hade roderpedaler. Då svarade jag att jag har inte heller roderpedaler. Jag sköter mina på ett annat sätt. Och huruvida det sättet är bättre eller sämre, det låter jag vara osagt. Men jag misstänker att Alkan 1-1 verkar kommunicera väl där. Det är lätt att tappa visuellt här. Jag använder det, trots att jag har en label på den jäkeln, det ser liksom ut när jag zoomar in. Jag försöker undvika att använda den som hjälpmedel som just FMV:n här. Men FMV:n är väldigt bra när man ska försöka hålla sig i position. Jag vill också säga det här, jag och Max har aldrig snackat, vi har aldrig liksom mötts, vi har aldrig liksom koordinerat det här. Vi valde helt enkelt båda att flyga helikopter. Det innebär att vi behöver samordna våra operationer. Å andra sidan, nu är det flygsjukan tillbaka. Jag misstänker att det är väldigt många helikoptermedlemmar här som undrar varför i helsike de hamnar på min helikopter. Ah, ja. Axelår idiot. Så vi ska försöka att matcha hans höjd. Helt enkelt. tänker att han försvann bakom träden. Jo, där igen. Intressant också att han har besökt raketerna. Vår uppgift just nu, det är att se till att våra markstyrkor hamnar på marken innan vi börjar höra upp våra vapen. Och att dra på sig eld när vi har en trupp. Det är inte ansvarsfullt. Har visuellt någonting som ovanför oss, förhoppningsvis är det eget. Det kan också vara fientligt. Men om det är fientligt så har vi förhoppningsvis väldigt... Fåglar, fåglar, fåglar! Undvik fåglar, undvik fåglar! Fan också, väldigt nära birdstrike där. Fler fiskmåsar över vattnet. Verkar som planet rakt framför kan vara... jag vet inte. Var vad som hände med den skärran. Antingen så var det ett eget som inte helt bra, eller så var det ett fientligt som blev nedskjutet. Jag ser honom inte dyka upp igen, vilket där jag ser vart ups, jag drog av gasen lite snabbt. Jag ser vart ettan. Nej, han, jag tror inte faktiskt att ettan höll på och skulle lasta av sig. Jag såg fel. Jag ser liksom vart hans motor splashar upp från marken. Jag ser inte så mycket mer än så. Jag kommer tillbaka. Han förbereder landsättning på fältet där. Vi gör detsamma. Vi åker för träden. Nu sitter vi. Fan, jag tror vi tar eld. Japp, vi har soldater i strid. Jag repeterar, vi har levererat soldater i strid. Max står också still. Soldaterna vi har dansat håller just nu på och rör sig. Jag ska bara se vart han... Japp. Soldaterna rör sig, allt är väl i världen. Första gången jag har lyckats landsätta soldater för strid. Första gången. Det känns jäkligt bra. Det känns som att skyttar öppnar eld. Jag säger det igen, våra kunstskyttar har precis öppnat eld mot fienden. Maxvägen då. Wow! Mycket eldgivning kommer ifrån fältet. Vi går in. Det här är inte klokt, men... Nu skjuter de på mig. Vi drar härifrån. Vi träffade. Jag säger det igen, vi träffade. Vi är väldigt, väldigt träffade. Fan. Nåväl. Det kunde varit värre. Max blev också nedskjuten. Det känns bättre att jag inte var ensam om att bli fullständigt sönderskjuten av luftvärnet. Men vi lyckades få bort våra trupper. Vi blev nedskjutna på utvägen. Jag räknade det som en seger. Det var kul.